Välkomna till en ny... Oj, nu blir det pip här. Välkomna till en ny video. Nu ligger solen lite tokigt här. Jag ska bara backa ut från parkeringen. Det är torsdag idag. Kirill fyller år. Så jag har varit och köpt present. Och ett kort. Jag hämtade också ut ett H&M-paket till mig själv. Jag har beställt bikini. Så jag insåg att jag har typ bara en bikini. Och det kan ju vara bra att ha i alla fall två. När man ska på en sol- och badsemester i... 2 veckor. Så ja, jag är på väg hem nu. Ska slänga i mig lite lunch. Får se om jag orkar prova bikini. Så nej, jag vet inte. Jag känner inte riktigt för det. När är man någonsin pepp liksom för att prova typ bikini? Såhär BH och sånt. Ja, det måste ju vara jobbigt så att behöva köpa nytt alltså. Om ni undrar vad som står och brummar så är det min dator. För jag sitter samtidigt och redigerar och jobbar lite. Jag kan ju också säga att jag provade bikinisarna. I'm in love. Jag behåller 2 stycken för att de var likadana. Så här, triangel. Ja, jag kan visa sen. Och sen köpte jag bikinitrosor till och då köpte jag ett par nya svarta. För att jag har en svart bikini, eller som så här balkonett, och den är ganska så här stabil eller vad man ska säga. Men trosorna till är inte jättesköna och då köpte jag likadana trosor som bikinitrosor som jag köpte nu, så att man har 3, då blir det samma. Ni vet, när man solar så blir det samma. Jag tror att det blir bra. Jag tyckte att de var väldigt tjusiga, de här bikinisarna. En lila och en grön. Så en lila, en grön och en svart. Perfekt. Jag hade bara tänkt att köpa en, men de var så himla fina. Jag känner mig så himla fin, så jag var tvungen att behålla. Grattis, Kirill. Han stavar så egentligen Kirillo, men ja. Grattis Kirill, hipp hipp hurra. Okej, det blev så här. Här i är tidningen. Och biobletterna. Och här i är kexchokladen som ligger i den här lilla pensvinet. Daniel och min bror var ute igår. Och ingen av oss har sovit. Jag, Leo somnade i vår säng och låg på min plats och jag låg på Daniels plats, så jag kunde inte somna. Och jag förstod inte varför jag inte kunde somna, men nu förstår jag att jag låg på fel plats. Hur som helst, jag kom hem sent. Och då hade jag hunnit bli hungrig och de satt och åt, så då gick jag upp och åt med dem. Och gick och la mig igen och sen somnade jag strax efter 4. Och larmet ringde vid 7 och jag behöver 9 timmar sömn, ungefär. Jag kan få 7 timmar sömn, men då är jag sliten, men... Okej, en fråga till mina ändå-systrar. Får ni också ibland så här att det verkligen bara slår till från ingenstans? Jag fick så nu. Och så varje gång tänker jag så här, nej, det här måste ju vara... Jag måste ju överdriva på något sätt. Alltså, det, hur ont kan det göra på något sätt? Men ibland, då slår det till så kraftigt. Jag har liksom suttit upp mot bra... Jag fick en liten känning, alltså en ytterpytteliten känning. Och ibland blir det ingen mer, ibland går det successivt så här. Men jag tog en sån här antiinflammatorisk tablett som jag tar när jag får den känningen. Men sen helt plötsligt, då är det som, ni vet, ni som har fött barn, att jag vet, eller okej, alla upplever inte det, men jag upplevde det och jag vet att många andra upplever det. Ni vet när man kommer till den här gränsen att man tänker att någonting är fel. För det är såhär, nej, alltså det känns som att min rygg ska gå av. Som att jag liksom, det är fel. Man är helt övertygad om att den här smärtan, den är värre. Det här, så här upplever jag inte andra, utan min smärta, det är fel. Ryggen går av. Det är typ sån känsla. Inte lika kraftig, såklart. Jag pratar ju här med er. Men jag blir anfådd liksom. Det är såhär att det är typ... Det är sjukt ont och det kommer från ingenstans och det känns verkligen som att min rygg ska gå av. Nu blev det allvar. Sjukt ont och jag var så pepp på den här dagen för att klockan är bara 9:30. Jag sitter och redigerar, jag är ute i god tid för en gång skulle jag slarvat på senaste. Hur som helst, jag ska måla naglarna. Jag hade tänkt att jag skulle mata fåglarna. Det kommer jag inte göra idag för jag kommer inte att orka hålla på. Men jag skulle ta hand om en tvätt och jag ska sminka mig, fixa håret och byta om. Jag ska på brunch idag. Så trevligt.
bubbelbrunch. Ja, förlåt, gäspar liksom. Herregud. Nej, men kul. Så att jag blir hämtad om... Eller jag utgår från att jag blir hämtad. Vi ska ju dricka bubbel, så att vi kan ju liksom inte... Vi måste få skjuts. Jag tror att min pappa ska skjutsa oss. Jag ska gå med min syster och med Lena, pappas fru. Min systers mamma. 10, 11, 12. Oj, jag blir hämtad om 2,5 timme. Typ. Åh, fett opepp. Eller nej, jag är pepp. Lite snett, men ni är där. Jag har sminkat mig. Ska fixa håret inför Le Brunch. Jag ska fixa håret nu. Ni står lite snett, men det får vara. Jag ska fixa håret. Byta om. Jag somnade med blött hår igår. Jag tycker inte det blev bra. Det har liksom spray. Och sen typ byta om. Spray, byta om, måla läpparna. For I can't help falling in love with you. På att jag behöver ta hand om lite tvätt. Redo för boll och brunch. Tog den här leopardtröjan. Jag använder inte den så jätteofta, men idag blir det den. Men nu drar vi. Grabbarna ska iväg och latcha boll i det fina vädret. Fåglarna säger att det är vår, tycker jag. Jag vet att det fortfarande är vinter. Men jag tycker ändå att det är lite vår. Så, jag vet. Den här kan jag ta nu. Du behöver inte den längre. Nej, den behöver inte jag. Kan du ha i din bil? Det här är... Ja, precis. Pumpnål. Hemma bygge. Oj, vad tjusigt. Så kan gilla jag. Ja. Det är trevligt. Så jag tror att det är det vi gör. Okej, vi kör väl en spår. Åh, gud vad trevligt. Bästa idén. Eller hur, det här är ju bättre än... Ja. Springa runt i det här grå vädret ute.
tänkte på det där med väskan, Malin. Ska du gå och dra på dig den? Åh, jäkla! Bra jobbat! Hemma igen i ett gult ljus. Ten embrace. Sitter under värmefilten. Nej, men det var ju så gott. Oj, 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 vad gott det var. Jag är inte jättekräsen. Jag liksom uppskattar bara jag får mat serverad. Det var väldigt gott. Ärtpuré och aj, väldigt mycket gott. Ajvar och väldigt gott. Men nu är jag hemma med mina killar. Byta namn? Jag har ingen aning om vad jag är. Jag trodde du visste mig. Jag sa jag vet inte hur man gör. Så du, men jag vet. Ja, hur man går in på PS4. Alltså jag vet när man är där. Är det på... Ja, att vara förälder idag, det är ju inte liksom... Det är ju inte som du var förr. Efter fotbollen. Idag ska man ju vara även helpdesk och behöva ha vissa tekniska kunskaper. Så faktiskt, jag är med i en sån här grupp föräldrar till NPF och lite sånt. Och då var det en pappa som skrev så här, men jag kan gärna hjälpa, ha en snabb kurs för alla föräldrar som inte har så mycket kunskap i, ja men, om det var Fortnite, alltså tv-spel och PS4 eller vad. Jag minns inte exakt hur det var, men som så här erbjöd sin hjälp och göra en liten kurs för föräldrar. Kanske kontantering. Ja. Tyckte det var supersnällt i alla fall. Nu har vi ju Daniel som kan allt. Men nu ligger han i sängen och halvsår och jag sitter här. Mitt network försvann. Kom. Så vi har ju precis då lyckats byta namn. Och ja, det var många vändor upp och ner för trappen. Nu har vi äntligen bytt namn. Men nu händer någonting med network. Nu ska jag försöka filma när fåglarna äter ur maten här. Det har blivit dags att gå ut och hugga ved. Jag hugger ju inte så mycket nu för tiden i och med min rygg. Men Daniel hugger och jag bär. Så det är roligt det också. Men jag måste också säga att min rygg mår ju fantastiskt bra. Min rygg, den mår så himla bra. Jag gör ju de här stretchövningarna. Jag tänker hela tiden på min hållning. Jag fick jättemycket träningsvärk de första dagarna. Jag hade liksom konstant ont i ryggen på grund av träningsvärk. Men nu har jag liksom byggt upp den muskulaturen, fått bättre hållning och mår jättemycket bättre. Jag är fortfarande lite nervös, jag tror inte jag ska hugga ved idag. Jag behöver liksom träna upp den lite till, för säkerhets skull. Men ja, jätteglad är jag i alla fall att ryggen mår bra. Speciellt nu inför Thailand, jag var lite orolig inför liksom flygresan och vara där när man har liksom ont. Och jag känner att hela tiden behöver liksom ställa mig på knäckaren. Så ja, jätteskönt att jag typ kan sitta nu utan att ha ont. Men jag ska ta med mig påsarna så vandrar vi ner till huggstationen. Så. Vandra. Ja, ni ser, det här är veden vi är kvar. Mm. Som sagt, vi missbedömde lite hur mycket vi skulle elda. Det är ju det som är grejen, va? Det är ju så sjukt mysigt att elda. I'm super duper very very hungry. Jag kommer äta en hel pizza. Om jag kommer äta en hel pizza? Ja, lätt. Ska vi satsa på att äta en hel pizza? Jag tror att jag kommer äta en hel pizza den här gången. Är det så? Jag kommer äta. För jag har köpt 3 matcher. Åh, då ska vi se. Glas har vi inte. Och skedar. Leo, kan du ta några skedar? Det känns som att mina fötter svävar. Jag ska börja med din pizza. Snälla, så äter jag min. Nej, det har jag inte. Här har vi Leos. Man vet.
Tacos, hej! Nej, tack och hej! Hej då! Prenumerera, tryck tummen upp. Like, swipa. Ripa, pipa. Och tryck tummen upp, prenumerera. Notisklockan på. Klipp. Sätt på notisklockan. Likea. Kommentera. Och det viktigaste av allt, prenumerera. Ni hörde honom. Ni kan också dela videon om ni tycker om den. Super. Träller du. Nu ska vi ta söndag kväll och bara moffa i en pizza och dricka vanilla coke. Och sen ska vi ta kvällen. Hålla på något mysigt. Tack för att ni har tittat. Ha det fint, ha det bäst. Vi ses snart igen. Puss och kram.